Så det är tajtare än tidigare, men det är fortfarande de här som leder. Men det här gänget knappar in. De knappar in, och det säger också, tror jag, en hel del om att mycket fokus på brottsligheten. Stefan Löfven har gjort en del lite famlande uttalanden. Ja. Fått kritik, och då har de knappat in. Så det är match igen i svensk politik. Ja, och tänk bara, om Nyamko Sabuni skulle ta ett steg häråt, så skulle det ju förändras i svensk politik. Exakt, Anders. Då blir det ett helt annat landskap. Då faller ju de ner med 4. Ja. Då faller de ju ner här, vad blir det? Det blir bara 47. Och de hoppar upp och kommer ju över 50% till 52. Mm. Så det är det som gör att det är spännande just nu. Ja. Exakt.